Hej och välkommen till ett nytt avsnitt. Jag heter Daniel Tholén och idag har jag äntligen fått hem mina nya maskiner från Ryobi. Jag tänkte att ni skulle få följa med när jag packar upp en del av maskinerna och få vara med och dela mina första tankar och reaktioner. Nu kör vi! Jag är så jäkla taggad på att komma igång och få börja packa upp och känna och klämma på allt jag har fått hem. Jag har egentligen väldigt få tidigare erfarenheter av Ryobi, mer än det som jag har sett hos kunder eller hos vänner. Och det har egentligen bara varit positivt, det jag har sett tidigare. Så det ska bli så kul att få testa de här maskinerna på riktigt. Och jag kommer att ha en professionell bedömning utifrån hemmasnickrarens perspektiv. För det är ju faktiskt för er som Ryobi vänder sig. Och jag också med mina filmer. Jag vill ju inspirera, motivera, komma med tips till dig som är gör-det-självare, hemmasnickare, hobbysnickare och gör det här på fritiden. Det är ju dig jag riktar mig till och det är ju dig som Ryobi också riktas till. Så det ska bli skitkul att få testa de här maskinerna i den miljön de är tänkta att användas i. Jag har packat upp en hel del maskiner, långt ifrån alla, men det var det jag hann med ikväll. Och jag måste säga att jag är väldigt imponerad över hur tajta maskinerna känns. Den här kapogersågen var jag jättesugen på, batteridriven med sågbord. Än så länge är jag väldigt imponerad över den här maskinen och hur tyst den är. Det kommer att komma mer om kapogersågen sen, jag kommer att prata massor om den. Men första tankarna här är ju: wow, jag är riktigt imponerad över de här maskinerna. Den här rackaren fastnade jag ju för. Multisågen med ett ledbart huvud. Kolla. Och den känns så jäkla gedigen och tajt i konstruktionen. Trots att den är liksom ledad i huvudet. Och så snabbfäste för blad och... oh, imponerad. Geni! Är det någonting du vill att jag ska ta upp? Något projekt som du vill lära dig mer av? Kanske någonting som du tänker göra till våren hemma som du skulle vilja ha en inspirations- eller instruktions- eller tipsvideo om? Eller kanske en maskin som du vill lära dig mer av som du är nyfiken på och som du funderar på om du faktiskt behöver? Eller dess funktioner eller hur man använder den på bästa sätt? Kommentera här under och gilla den här typen av videos. Ge det såklart en tumme upp. Glöm inte prenumerera på kanalen för fler videos under våren. Tack för att du har tittat. Vi ses snart igen.